detta avsnitt. Ni skäms för mig, flickvän. Ja, det är okej. Jag skäms också för mig själv just nu. Ja, det borde du göra. Det borde du verkligen göra. Starta spelet. Varför är det här med så spindelväv? Ja, jag vet inte. Är det Gremlin som har spottat ut spindelväv här? Spider ding, spider dong. Spider, va? Satan, vad det är mycket skit. Det börjar bli dag nu, känner jag. Ja. Alltså, är det någon som behöver mat? Nej. Nej, jag har en grisspanare här. För att jag har haft... Jag har haft guldäpplen i 20 år, men jag dör hela tiden så att jag hinner inte använda dem. Ja, jag har kotletter. Ja, och jag ska göra det. Jag ska bara hugga lite träd. För att det är sånt man gör. Sånt män gör. Sånt män gör. Man lägger på att kista. Playing with wood alltså. Playing with the wood. Yes. Oh, lavaön. Kan vi hämta obsidian därifrån för att göra en portal? Så måste vi göra en portal med. Portal? Jag vet inte, men jag... Då måste vi till... Då måste vi till ned då. Sex. Det är liksom ingen som vill det. Sex. Sex? Ja, portal. Wow. Det var, alltså det var så dåligt. Så dåligt. Så. Alltså, det var liksom ingen som alltså... ens... Ja. Jonas, kan du klippa ut det ur livesändningen? Jag kommer helt klart försöka. Nej, nu med jävla pick. Axe, trasig. Där har vi agran. Det låter lite. Men alltså, jag tänker lite som tjej då. Gillar man verkligen en 3 timmar lång akt? Med rätt individ så, oh yeah, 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 baby. Okay, Susanna, okay. Du kommer inte gilla det. Jag säger att det... Alltså jag vet inte om det säger någonting om mig eller om det säger någonting om Jonas. Jag vet inte riktigt vad du försöker pika. Men... Det är såhär att jag har heller inte tyckt om det. Och det var en direkt pik mot mig. Det hörde jag ju redan hit. Oh shit, i helvete. Helvete. 50 Shades of Quack. Fan, ramlade ner igen. 50 Shades of Quack. Där har du. Oh, yeah. Jag var så... Självbiografi-titel, varsågod. Jag har ju börjat på en bok. Vad fan hette den? Du såg omslaget. Jag kommer inte ihåg vad det hette på. Vad kul om boken hade hetat det. Du såg omslaget. Jag har gjort en bok. Du, omslaget. Du såg omslaget. Skilj dig själv. Oj, oj, oj. Du köpte boken. Lol. Lol. Typ de här, hur man tjänar pengar genom att skriva en bok. Skriv en bok om att tjäna pengar. Mm. Jag har fått en bok av min bror. Åh, oh, grattis! Är, nej, som heter Allt män vet om kvinnor. Som är en 200 sidor lång bok med tomma blad. Det kan blad. Inte vara 200 sidor. Ja, men det är tomma blad. Räcker det? Det står inte ett ord. Ja. Det står inte ett ord i hela boken. Det är som en anteckningsbok. Allt män vet om kvinnor. Ja, för de vet inte ett jävla skit. Jag berättar inget, hur fan ska man veta grejer? Ja, jag är på någon jävla isö nu. Det är ett halt här. Det är ett halt här. Det brukar det ju. Oh shit, det är Mr. Obvious. Oh my god. Captain Obvious, to your service. Alltså jag fastnar hela tiden, vad säger du? Alltså är det någon som har tänkt att ja, nej, du får inte tatuera dina duttar så. Nej, så. Okej. Okay. Det står alltså megamilk. På... Nej. Jonas. Ja. Varför valde jag saus? Fy fan vad det är äckligt. Alltså den här jävla fisön, vad fan är man ute efter på den? Vad händer här? Fisön. Ja, is.
med ett S. Jag har isen. Ja, nej, jag är här nu, men jag hittar ingen kista. Jag hittar ingen kista eller någonting. Var till PO vägen? Nej, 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 det är halt, det är halt, det är halt! Fan! Jag kommer snart igen, jag måste gå på toalett. Skål. Jag kommer också igen ifall Swedog fortsätter så här. Ah, shit. That's just wrong. Jag hör zombies till själva fan här inne. Var är du? Ja. Var det västerut? Åt ja. Vänster. Så dit bortåt vänster, är du på väg nu? Nej, jag vet inte vilket håll det är. Från vår ö, Bjarki, rakt väster ut. Men vad är väster? Jag har ingen karta. Du ser vatten i den. Alltså är det någon som har hittat någonting av sakerna förutom jag? Av vatten, det... är det den Sweda vi är nu? Nej, nej, där är... Nej! Där är liten... och nu när du dör så... Jacky Parra ser en liten dörtplätt med vatten. Alltså så... den där borde du försökt skicka till... Det borde du fan skickat så att jag hade kunnat posta den i chatten här. Men jag kan försöka... Jacky. Ja. Jaja, nu är det bra. Hej, nej, gör inte det. Hur kommer det gå till skogen? Ja, ja. Så. Vad ser mig så... Ja. Ja, det är sådant min... flickvän! Jag visar den på streamen nu. Det så... Jag blir skäms inte för någonting här. Och skäms för dig, det gör vi. Ni skäms för min flickvän. Ja, det är okej. Jag skäms också för mig själv just nu. Ja, det borde du göra. Det borde du verkligen göra. Alltså, vad är det för fetisch, menar jag? En kasslarfetisch. Det är kassler. Ta på dig kassler. Det regnar! Då kan jag hoppa lavan. Shit. Kan jag hoppa lavan utan att börja brinna? Det är så stor lina, va? Ja, det kan man! Men nu är jag bara... Det gick inte så bra det där. Jo. Nej, fan, nu har jag den bugen igen. Jag måste hoppa ut. Nej, det gick faktiskt bra. Alltså, så fort jag hoppade ut ur lavan så slocknade. Slocknade? Slocknade. Slocknade. Nej, bugen är fortfarande där. Det låter alltså asmycket nu för att det låter som att jag hela tiden håller på att... Ja, men vad fan. Brinna upp och dö. Det låter som extremt kraftig onani. Jag vet inte hur din onani låter. Nej, alltså det är bara... av regnet. Ja, det pyser. Ja, fast jag inte brinner. Alltså, jag har precis dött. Mm. Ja. Jag går ut hit där det snöar istället. Och nu slutar det. Skål på er. Ja, vänta. Skål. Ah, skål på er. Jävlar. Hur tar vi ett par öl, pojkar och flickar? Okej. Okay. Bjarki, vad gör du? Vad blev det senare på den här gången? Är det senap strax nu? Senap? Ja. Ja, det är Sean senap. Ah, Dijon! Oh, wee wee! Oh, wee wee! Oh, kan det vara så att jag måste... Där inne någonstans, du! Hörde du, din jävel! Vem? Ja, denna... Jag letar ju efter de här jävla sakerna vi ska leta efter. Jag vet inte vad ni gör i spelet. Har vi hittat någon sån överhuvudtaget? Ja, jag har hittat en eller två. Ja, jag har hittat en. Jag är nog på väg att hitta den första här. Första? Jag har gjort en jävla massa annat skit. Så grodan och dök.
Åh, nej. Okej. Jag tror... jag tror inte Bjarke mår så bra. Kriper! Ha! Du vann inte! Vad fan kommer jag in här nu i detta skiten? Okej, jag hör asmycket zombie, så att han måste vara en jävla kista här någonstans. Hur går det, Bjarke? Det var det jag ville höra. Alltså, är det någon som har någonting att hugga sten med? Pickaxe menar du? Ja. Åh, jag har hittat. Nej! Alltså, det är helt omöjligt att ta sig in där. Herre jävlar! Alltså, det här spelet är sjukt. Ja, nu börjar Oskar också. Ja, för helvete. Alltså, den är jag inte jättesugen på att vara på egentligen, va? Är det någon som är väldigt beväpnad som vill komma till Isön? Jag är beväpnad och upptagen med annat. Jag kan tänka mig att komma till Isön. Mm. Jag behöver förtydliga för det. Poängtera det. Jag står här och ylar. Vilken är Isön förresten? Gå mot vattenbajsen. Ja, okej, okay, det var sen. Ja, och sen ja. The aqua poop. Då bered en väg för Swedak. Är det Isön? Mm. Alldeles exakt så. Jag ser inte vilket håll du kommer från. Kommer från... Där! Run! Run, you naked man! Run! Come to me, naked man. And feel the wrath of my iron sword. Oh my god. Jag har inte sagt det. Ja. Hon sa det. Ja. Gå höger. Nej. Helvete. Jag vet inte vad de håller på med, gumman, men det är nästan som om det är en sjuk. Jag har postat en video på dig när du sitter här, så de vet exakt vad vi håller på med. Om de kollar. Så. Nej, putta dem i helvete. Nu ska vi se, vänta. Jag blir av med ingången. Mm. Har du supit bort ingången? Jag stängde den. Här. Kolla in där. Det är jävla mycket zombie som jag ska ha. Yeah. Var det? Ja. Fan. Wow. Vad fan var det? Alltså... Gud, vad är det här med mitt liv just nu? Oj, de håller på att döda varandra där inne. Okej. Okay. Ahaha, du har en pil i pungen! Du har en pil i pungen!